I veckans Achtung Fotboll. Bottenlagens kamp i Bundesliga. Müller och De Bruyne överlägsna när toppklubbarna vann. Och så får Anthony Udogie krypa till korset samtidigt som vi firar en nybliven lord. Äntligen är Achtung Fotboll tillbaka här på Eurosport med mig, Kristoffer Kviborg, och så har jag ju med mig Johan Arning, och det ska bli riktigt trevligt här att få surra lite Bundesliga igen. En intressant omgång, och vi närmar oss ju också den sista tredjedelen av ligaspelet här. Ja, så nu börjar man ju titta lite på botten, hur ser det ut, vilka lag kan tänkas åka ur och så vidare. Och de här resultaten som var den här gången tyder ju på att bottenlagen är något sämre än vad de lite högre upp i tabellen. Det är ingen tillfällighet. Ja, precis som Johan nämner så ska vi syna bottenlagens chanser lite extra i det här programmet. Så här ser för övrigt den 25:e spelomgången ut med en hel del intressanta resultat. Det blev bara en 0-0 match i denna 25:e omgången. Det var på Westfalenstadion mellan Dortmund och Köln. Så noterar vi också att Mainz står för en mycket imponerande bedrift borta mot erkänt skickliga Augsburg. Men vi börjar med mötet på Weserstadion där Reina gjorde sin Bundesliga-debut för Bayern och blev därmed den första spanjoren att spela i de fyra största ligorna i Europa. Och han fick ju se sina utespelare briljera. Reina själv, ja, han hade väl inte så jättemycket att göra kanske i år. Han hade speciellt mycket att göra. Här ser vi ett fantastiskt mål först av Müller, och även Alabas andra mål är ju hög klass på. Så att, det var inga problem för Bayern München. Det var från start till mål ganska överlägsna. Lewandowski var rätt anonym i den här matchen, men han gör faktiskt två stycken mål. Och båda gångerna så är det ju Müller som är snäll nog att servera de här passningarna på guldfat. Det är ju tap-in mål. Absolut. Müller är ju osjälvisk i de här lägena. Kan givetvis skjuta själv, men sätter upp Lewandowski i ett bättre läge. Och Müller är matchens bästa spelare enligt mig. Nu saknar ju Werder Bremen Franco Di Santo, bästa målskytten i Werder Bremen. Men vi ska ju också säga att Bayern saknade ju både Robben och Ribéry. Och en del tänkte nog att ja, kanske en liten chans till poäng för Werder Bremen. Ja, men vi snackade lite om det innan matchen, just att Robben och Ribéry är de två spelarna som kanske när spelet går i stå lite för Bayern München, som sticker ut, som vågar slå sin spelare en mot en situation. Nu hade de inte rätt plan, så nu var någon annan tvungen att kliva fram. Och i det här fallet så var det Thomas Müller som gjorde det, och med bravur också. Jag tycker att Bayern München, man säger att det är en dag på jobbet hela tiden när de vinner de här matcherna, men det är fullt fokus, de är koncentrerade hela vägen och kör egentligen över Werder Bremen från första till sista minut. Känns ju också som att Bayern är tillbaka nu och har blivit den här elaka rödblå segermaskinen igen. Det var ju 7-0 på Shakhtar, och sen har de ju krossat lag som Hamburg och Paderborn också här senaste veckorna. Ja, men det som imponerar mest på mig är att de inte har några problem med att det är tajt matchande, att de möter lag i Champions League och sen direkt in i ligaspel igen, utan de får alltid med sig resultat, och det skiljer dem jättemycket från de andra klubbarna. En annan toppklubb, eller borde vara en toppklubb, är ju Borussia Dortmund, som ändå har kommit igång lite grann. Dock så tappade Dortmund poäng igen här. Andra raka 0-0-matchen i ligan. Och detta mot nykomlingarna Köln den här gången. Och det var Köln som hade ett par lägen också faktiskt. Ni vet, getälskaren Anthony Udogie hade ett läge. Och sen har ju Köln också värvat in en brasiliansk anfallare som heter Daverson, som också hade matchens kanske bästa läge. Här ska han ju göra mål, tycker jag. Ja, han tar lite för lång tid på sig innan han kommer till avslutet. Men nej, det är som du säger. Visst hade, här ser vi att det är handboll på Aubameyang, men annars hade Köln faktiskt de kanske vassaste chanserna i en match som saknade egentligen jättemycket målchanser. Ja, vi ska säga att det där sista målet av Aubameyang blev alltså bortdömt då. Helt korrekt, med all rätt. Det var rätt tydligt, Hans. Det var tydligt. Dortmund då, vi trodde ju ändå att de var lite på gång här nu då. Kan det vara så att exempelvis de kommande matchen här mot Juventus, att det är den som stör lite grann? Ja, absolut är det så att de har den matchen i tankarna. Det är inte medvetet att man går ut till en match och försöker ta det lugnt eller på något sätt spara krafterna till nästa match. Men någonting i bakhuvudet säger det, för de har en väldigt viktig match som kommer nu i Champions League mot Juventus, och då sitter det någonstans i bakhuvudet. Nu ska vi också komma ihåg att Köln är ett riktigt bra defensivt lag. De ställer upp väldigt smart och försvarar sig på ett mycket, mycket bra sätt. Och sen är de också duktiga i kontraspelet med Udogie längst fram. Men
Dortmund gör ingen jättebra insats mot Köln och var inte värda mer än en poäng. Det är dock ingen fara. På de senaste 6 matcherna har de ändå 4 segrar och 2 oavgjorda. Så att allting står rätt till i Dortmund för tillfället, det gör det. Jag ser inga problem med det här egentligen. Det är ett tajt spelschema som gör att de har nu tagit 2 kryss på slut istället för segrar. Jag kan ju sakna lite alltså den här Lewandowski-anfallstypen. Man trodde ju att det skulle kunna bli Adrian Ramos. Och hade han varit i form av att kunna spela Rog så var Aubameyang på kanterna. De får lite svårare ibland när lag backar hem. Helt klart är det så att tappet av Lewandowski är jättestort. Alltså. Jag trodde inte det skulle vara så stort, för de fick ändå in bra spelare. Trodde jag i Ramos, i Immobile, som skulle kunna matcha den där rollen. Men de har inte alls lyckats på samma sätt som Lewandowski var en målgaranti. En spelare som var storstark, han gick i djupled, han gjorde allt för dem. Och den spelaren saknar de idag. Det är ett jätteavbräck för Dortmund. Nu synar vi då bottenstriden lite extra. Vi börjar med bilder från mötet mellan Hoffenheim och Hamburg. En omtalad situation här som avgör matchen. Och det gör ju det till Hoffenheims favör, ska jag säga. Det blir rött kort här för Drobny. Och jag vet, Johan, att du tycker att det här är en trippelbestraffning helt enkelt. Ja, alltså att om man läser regelboken så är det inga fel. Det är klart att Drobny, det ska vara straff och det ska vara utvisning. Men jag tycker att det blir för mycket. För att här, Drobny, det är inte så att han försöker ta spelaren. Han är ute, han gör sig stor och kommer i vägen för spelaren. Spelaren trampar till och med på Drobny. Han får straff emot sig och han blir utvisad. Det betyder att Hamburg är körda i matchen. Det är 0 poäng in och man har en man mindre. Det är redan kört för dem efter 10 minuter. Så att, jag tycker det är för hårt det här. Och det var absolut inte meningen av Drobny att fälla den här spelaren. Utan det blir en dubbel bestraffning helt enkelt. Polanski var det som satte 1-0 och 2-0. Och sen såg ni att det var Sebastian Rudi som gjorde 3-0. Trots att Hamburg ändå hade fått tillbaka Berame, som jag tycker är kanske är lagets viktigaste spelare. Men det är fortsatta skadebekymmer. Och det verkar som att självförtroendet, så fort det blir en motgång så går det ju ner. Vi såg ju Bayern-matchen exempelvis när allting bara fallerade. Ja, det är väldigt upp och ner i Hamburg. Jag tycker de ibland kan prestera väldigt bra. Jag tycker att de gör matcher ibland som man tycker, ja men det här känns bra. De har ett bra material också, många duktiga fotbollsspelare. Och när de får det fungera så ser det bra ut. Men så har de dippar i sitt spel också. Nu ska vi inte lägga för stort fokus på den här matchen. För som sagt, Drobny utvisad tidigt, en man mindre, ligga under med 1-0 borta mot Hoffenheim. Det är ingen lätt uppgift. Så att den här matchen bara glömma för dem. Och gå vidare. Det är viktigt för dem, som du säger, få tillbaka Berami som är navet på mitten. Väldigt viktigt spelare för dem. Då är det faktiskt nästan lite värre för nykomlingarna Paderborn, Johan, som har gått riktigt, riktigt svagt här under våren och är på väg ur. Då. Det ser ut att bli en ettårig session. För formen är urusel och försvaret ännu sämre. Och ser ni att tårjägaren Alex Meyer gjorde 1-0. Han leder alltså skytteligan i Bundesliga. Mycket imponerande. Mark Stendera var det som gjorde 2-0 och då var Paderborn uppgivet, det var kört helt enkelt och ytterligare mål faktiskt skulle vi få på Commerzbank Arena i Frankfurt. Det här var riktigt snyggt tycker jag i alla fall när Aigner avslutar. Ja, jättefint spelare men samtidigt väldigt enkelt mål där backen är helt osynkad, de går upp och stöter båda mittbackarna och så är det rätt igenom för Aigner. Speciell match för paraguayanen Nelson Valdes som har varit skadad i all oändlighet känns det som. Han fick faktiskt göra mål här, fast man kan kanske ifrågasätta Kruse, Paderborn målvaktens agerande även här. Det är ingen jättespänst han visar upp där och bör ju ta den här bollen enligt mig. Ja, och fortsatt som så då att alla Thomas Schaff ledda lag, det svänger. Omgången innan släppte de ju in 4 mål och var urusla. Ja, det är upp och ner, det kan man säga. Han har en offensiv taktik, det är hans sätt att spela fotboll. Det är ingen snack om den saken och då kan det gå åt bägge håll. Men vi kan nämna bara att Paderborn, som vi har sagt tidigare, är ett fritt fall. Det finns liksom ingen stopp på dem och det gör alldeles för mycket individuella misstag. Det är för lätt att komma igenom. Man slarvar bollen i eget straff och allt för lätt släpper de igenom anfallare. Så att Paderborn ska hålla sig kvar, den chansen skulle jag säga är minimal nu. Det var ju övriga bottenlag i farten också. Det gick inget bra för övrigt för någon av bottenklubbarna. Vi tittar på Wolfsburgs match mot Freiburg och då är det alltså Freiburg som är inblandade i bottenstriden. Det är ju alltid svårt att stoppa Kevin De Bruyne. Han gjorde lite vad han ville i den här matchen. 1-0 var riktigt, riktigt snyggt. Och De Bruyne är nog faktiskt uppe, jag tror jag, i tvåsiffrigt både när det kommer till mål och assist. Och då är det ändå 9 matcher kvar. Imponerande. Ja, det är grymt vilken säsong han gör och vilken hög nivå han håller hela tiden. Och det var De Bruyne som ni såg som ordnade fram straffsparken. Bürki var det som stod för den förseelsen.
och schweizaren Ricardo Rodriguez satte 2-0 hur säkert som helst. Max Arnold, han kom in i den här matchen. Jag tror att det här var hans första eller bara andra bolltouch. Och vem var som serverade? Jo, Kevin De Bruyne såklart. Ja, ingen snack om saken att det var matchens spelare. Och det är svårt att sluta hylla honom. För att, och just att han håller så hög nivå under så lång tid. Han har annars haft lite dippar upp och ner, att vissa matcher har fallit ur. Men nu är det jämnt bra hela tiden. Jag är imponerad också. De spelar ju väldigt mycket matcher. De är ju kvar i Europa League, de är kvar i Tyska Cupen. Hade alltså ett tufft möte mot Inter bara några dagar tidigare. Mm. Och han roterar inte så jättemycket heller. Nej, Wolfsburg är inte det att de går runt på så speciellt många spel. Utan spelar så ofta med samma elva. Så att, ja, borde kunna bli slitna de här spelarna. Om vi ska syna bottensidan lite extra, Johan. Jag tror att Freiburg löser det för att man har Christian Streich som tränare. Ja, och jag håller med dig. Jag tycker att Freiburg är laget som jag tror många räknar bort, men det är laget som jag tror kommer hålla sig kvar. Jag räknar med att Paderborn är redan borta. De förlorar matcher hela tiden. Det finns liksom ingen stopp på deras förlustsvit. Jag tror att Stuttgart får extremt svårt, för det finns inga linjer i deras spel. Det finns ingen offensiv som riktigt säger att ja, nu kommer det vända. Det fanns glimtar i matchen mot Bayer Leverkusen som var bättre, men på det hela alldeles för dåligt. Och sen så tror jag ändå att Hertha kommer få kvalet. Jag tycker de har lite för dålig trupp. De har i och för sig tagit några poäng på slutet, men jag tror de kommer få problem att klara det. Så att mitt tips är också att Freiburg håller sig kvar. Och ett annat lag som har haft problem på slutet, Hamburg, tror jag också kommer lösa det nu när Berami är tillbaka med flera. Vi kan ta en titt faktiskt på hur det gick för Stuttgart. Du nämnde ju torskarna mot Bayer Leverkusen. Det blev alltså 4-0 på Bayer Arena. Trots en rätt bra första halvtimme för Stuttgart. Men kolla det här. Så här gör alltså ett bottenlagsförsvar. Det är först två spelare som rensar bollen på varandra. Sen är det två spelare som inte kommer överens om att ta upp bollen. Och Wendell gör rätt. Nej, men det där får ju absolut inte hända. Speciellt inte i en sån situation som Stuttgart är. Där måste man vara extremt kyniska i försvarsspelet. Men Wendell gör sitt första mål. En riktigt intressant spelare, vänsterbacken i Leverkusen. Ni såg att Josip Dirmić gjorde 2-0. Det är som så att Stefan Kiesling är urslag och Dirmić tog chansen. Här en annan favorit till mig i alla fall, Karim Bellarabi, som var strålande under hösten. Han gjorde 3-0 innan då Dirmić kunde göra 4-0. Och ni ser, det är ju rena rama Eriksgatan där i Stuttgart-försvaret. Ja, kul också att det lossnar för Dirmić som har tagit Kieslings plats. En spelare som jag trodde skulle få sitt jättestora genombrott här i Bayer Leverkusen när han kom från Nürnberg. Men har inte riktigt lyckats och har varit petad under lång tid. Nu är det Kiesling som är petad och Dirmić in, och det är kul att han får göra mål. Om vi fokuserar lite kort på Stuttgarts situation då. Alltså sist i tabellen, 9 raka utan seger. Hope Stevens försöker alltså göra om bedriften han gjorde förra året när han ändå kom in och tog över laget och räddade dem kvar. Nu ser det ju riktigt, riktigt tungt ut. Alltså jag tycker inte de har fått effekt med tränarbytet Stevens in. Jag tycker inte det ser inget bättre ut. Jag tycker inte han har fått någonting till att stämma. Det är givetvis ett lag utan självförtroende som gör väldigt mycket misstag, men det finns heller inga linjer om man säger så här, ja, men de har ändå en offensiv eller någonting sådär. Det finns inget att ta på, så att jag tror de kommer få väldigt svårt att hålla sig kvar. Men frågan är hur mycket hjälp han har av Dutt. Jag vet inte statistiken som han har från både som sportchef nu i Stuttgart och sitt tidigare tränarjobb. Hur många matcher han har utan minst. Han fick ju sparken från Werder Bremen som tränare då efter 9 matcher, inga segrar. Och så nu har han varit sportchef i Stuttgart, 8 matcher, inga segrar. Så han har alltså 17 tävlingsmatcher i år och inte en enda seger. Jag tror han har tagit 8 poäng på dem och 17 matcher. Ja. Han såg faktiskt riktigt ledsen ut på så att säga. Sportcheferna i Tyskland sitter ju bredvid tränaren och han satt och deppade ihop där. Skämt åsido, jag vet inte hur mycket sportchefer kan göra. Men om vi snackar ihop Steven så kan det nog vara så att Stuttgarts sista chans är att få in någon ny kraft. Jag är inte så mycket för tränarbyte egentligen, men i det läget Stuttgart är nu. Så bara in med en ny tränare så kan röra om lite grann och få ut det sista ur spelarna. Vi tar en titt på tabellen. Vi börjar lite snabbt med toppen. Där vi konstaterar att det just nu är Bayern, Wolfsburg, Gladbach och Leverkusen som har Champions League-platserna. Men fortsatt jämnt. Just nu har vi ju Schalke och Augsburg på Europa League-platserna. Sen kan det faktiskt bli så att sjuan också går till Europa League, lite beroende på vilka som vinner den tyska kuppen. I botten då, Johan, är vi överens över att Paderborn och Stuttgart är de som får lämna? Och sen säger jag att Freiburg ändå på något konstigt vänster nästlar sig upp. Och så petar jag väl ner Hamburg på den här kvalplatsen då. Du tror så, ja. Jag tror att Hertha kan vara. Jag har ju tippat Hertha ur ända sedan vi började innan säsongen. Och jag tror fortfarande att Hertha kommer få problem. Stuttgart, jag ser inte hur Paderborn ska rädda upp det här. Och Stuttgart tror jag... Nej, det måste till något tränarskift i det här fallet ska ändra någonting. Freiburg, jag håller med om Freiburg att Streich fixade det där slut. Ja, men man måste ändå hylla en sån som Christian Streich. Ja, jag tycker han är en
en grymt bra tränare och kanske inte så många som känner till honom, men med det material han har att jobba med de resurserna ekonomiskt, så får han ut extremt mycket. Strax tillbaka är vi, och då är vi det med veckans väldklasse och en hel del olika sköna grejer i veckans kan dessutom. Välkomna tillbaka ska ni vara till Achtung Fußball här på Eurosport, och det har blivit hög tid att se vad som har blivit veckans väldklasse. Och då tar vi oss till Wolfsburg, där vi har en speciell dansk anfallare, Niklas Bentner. Och ni som hänger med i programmet vet väl säkert om att han kallas ju för Lord Bentner. Det är ju faktiskt en hyllning. Man tycker att han är så pass skön då att man kallar han för Lord Bentner. Men det går inte så jättebra fotbollsmässigt kanske för Bentner. Nej, om man tittar rent fotbollsmässigt så är han väl där han ska vara i Wolfsburg. Jag tycker de har en väldigt bra trupp, Wolfsburg, och han får mest göra 3-minutersinhopp. Att han är på bänken tycker jag ändå är bra, för att det är där han hör hemma nu. Nu, vi måste ju förklara det här då med Lord Bentner. Nu är det faktiskt så att det här var ju bara ett roligt smeknamn, men nu är han faktiskt Lord på riktigt. Och för att man ska kunna bli en riktig Lord, då måste man äga en bit mark i Skottland. Det här har ju danska Se och Hör mycket vaket snappat upp då och köpt en bit mark i Glencoe. Det ska tydligen ligga någonstans i Skottland. Så nu är han faktiskt en lord på riktigt. Det här är ju väldigt, väldigt kul tycker vi. Han äger alltså en kvadratmeter i Glencoe i Skottland. Ja, ja, det är kul. Frågan är vad han gör där. Man kanske ska... Tror han odlar någonting där kanske? Eller? Single malt whisky, ja, kanske. Det kanske han gör, ja. Det kan det vara. Vad tror vi om Bentner? Blir han kvar i Bundesliga nu? Nu har han blivit lord och allting. Jag vet inte hur hans kontraktssituation ser ut. 2017, så det tror jag ändå att han blir kvar där. För jag tror inte det är så många som är intresserade av att köpa loss honom från det kontrakt han har. Så att jag tror han kommer bli kvar under den tiden. Men jag tror inte han kommer få så mycket mer speltid. För han ser inte direkt jättepig när han kommer in. Han ser inte så pigg ut. Och så har Wolfsburg, som jag sa tidigare, en väldigt bra trupp. Och ja, han får nog vara glad om han får göra några inhopp. Mm, han får påta i sin lilla trädgård där i Glencoe kanske. Istället. Nu kanske vi var hårda mot Bentner, men det är min uppfattning i alla fall att han får det svårt. Han har gjort väldigt, väldigt få mål, alltså i ligamål senaste 6 åren. Däremot är han ju alltid bra i danska landslaget, så det är kanske det han lever på. Det är han bra. Mm. Vi tar oss vidare, lämnar Lord Bentner för den här gången. Han kommer säkert dyka upp, jag är säker på, här framöver också. Och nu tar vi oss vidare till veckans kan istället. Veckans kan är en målvakt den här gången. Extra kul tycker vi såklart. Och då har vi synat Timon Wellenreuter lite extra. Ni vet, ynglingen som just nu vaktar Schalke 04s mål. Då både Giefer och Fehrman är borta, Johan. Och han har ju inga dåliga matcher heller. Han har fått spela det mot Real Madrid. Det har varit lite Rivière-derbyt mot Dortmund. Det har varit mot Bayern München. Inga enkla motstånd. Kanske lite enklare motstånd dock på Olympiastadion mot Hertha Berlin. Och det gick så där för stackars Wellenreuter. Som ni kommer ihåg gjorde han ju en dundertavla mot Dortmund när han gav bort 3-0 till Marco Reus. Så här gav han ju faktiskt bort 2 mål till Hertha. Ja, det gjorde han. Det här första skottet ska han givetvis ta åt sidan, inte släppa retur mitt in i banan. Mm. Och sen har den här larviga flugan fortsätter också med Superman och Spiderman och allt vad det är som folk har på sig nu för tiden. Och här ser vi då den andra tavlan av Wellenreuter. Ja, givetvis kan han hålla den också. Men det är så här, men det här är en ung målvakt som bara måste komma igen, för att han har stor kapacitet. Han har gjort några riktigt bra räddningar för sitt Schalke, och det är ingen lätt situation att komma in i. Fehrman är en av ligans bästa målvakt skulle jag säga som han ska ersätta, och han får göra det mot lag. Ja, det är tufft både spelet i Bundesliga men också de här matcherna mot Real Madrid, så att ja visst, han gör tavlor i den här matchen, men det är en ung lovande målvakt som har en bra framtid framför sig. Ja, och spelat i Kallsjö också. Vem har spelat i Kallsjö? Det har Kahn gjort själv. Precis, så det är ingen dålig skola han kommer därifrån. Nej, verkligen inte. Och en annan rolig fakta med honom är att hans pappa faktiskt är politiker, hög uppsatt politiker i Kallsjö. En politiker och en målvakt i samma familj alltså. Dock vet jag inte vilket parti han tillhör. Nej, det får bli någon så här inofficiell tittarfråga kanske. Kan vi kolla upp. Ja. Vi har ju några bonuskan också den här veckan. Några riktigt härliga. En riktig Johan Arning-tackling på domaren Guido Winkmann. Eller vad säger ni om den här
Han fick rejält ont där, Winkman. Ja, verkligen. Det såg ingen kul ut på. Här ser vi det bra bakifrån. Det är Marvin Bacalorts i Paderborn. Skulle det kunna varit jag? Ja, det är absolut. Du var ju känd för att göra såna här grejer. Nej, det kan vara tufft att vara domare ibland. Och här åker han på en smäll helt enkelt. Men han kunde faktiskt döma vidare. Ja, allt gick bra med domaren. Ja, men jag gillar att han kör lite rull också, som man ser i de stora ligorna. Folk får så otroligt ont ibland. Ja. Vi har också en bonuskan på bonuskanen. För här, vi älskar ju djur i det här programmet, du och Johan. Det gör vi. Och ni som kan er att Köln vet ju om att maskotten heter Hennes den åttonde. Bara det tycker jag är kul. Att det är favoritnamnet. Att det är liksom den åttonde. Ja, det är många som har. Och det är ju alltså klubbgeten, ska vi säga, va? I Köln, ja. Mm. Men ni kanske kommer ihåg att Anthony Udja i förra omgången valde att rycka den här geten i hornen till också skötarens rätt stora ilska. Och det är inte första gången han är på geten, ska vi säga, Anthony Udja. Han har fått krypa till korset tidigare. Det har hänt förut. Och det fick han göra igen nu. Ja, fick han alltså närvara på getens födelsedag, tror jag det är. Den fyllde 8. Och mata lite med morötter där och dyka upp där. Så han gick i alla fall ut och sa att han bad om ursäkt till geten. Ja, men det tycker jag är snyggt gjort av Udja att krypa till korset och uppskatta maskotten i Köln. Det tycker jag är fint gjort. Jag ska nämna det att jag har ju mött Udja i den norska ligan innan han kom till Bundesliga. Jag har mött geten, men det är alltså... Det har jag inte gjort. Jag har inte träffat hennes. Men däremot Udja. Det verkar hur var han då? Nej, man verkar vara en väldigt trevlig kille som inte hade några problem med djur på den tiden. Nej. Men det var en bra fotbollsspelare redan på den tiden. Verkligen. Också. Det syns att han hade stora kvaliteter, men han har utvecklats enormt sedan han kom till Bundesliga, tycker jag. Mm. Vi lämnar geten och Anthony Udja för den här gången och är strax tillbaka då med korvfestival bland annat. Dags för den avslutande delen utav Achtung Fußball och det har blivit extremt hög tid faktiskt för att dela ut korvar i det här programmet. Och det är ju våra Bundesliga-experter här på Eurosport som delar ut en, två respektive tre korvar till de spelarna som de tycker har varit mest framträdande under den senaste omgången. Och Johan, vi kan väl börja med dina val i och med att du ändå är här och får försvara dina val i studien. Du får inte de andra. Jag är ensam om det. Ja. Ja, berätta lite vad hur du har tänkt här nu. Matip tycker jag är väldigt viktig för sitt Schalke. Han stod för ett mål nu med en fantastisk insats defensiv. Vinner nästan alla sina närkamper, bra på huvudet. Bra passningsspel har blivit också, eller bättre än han var tidigare. Jag tycker att han när han är borta, det syns att han håller ihop det här försvaret tillsammans med Hövedes på ett riktigt bra sätt. Mm. Vi kan väl också prata lite om Sané som presenterade sig kanske för den stora massan med det fantastiska målet på Bernabeu. Är en väldigt spännande spelare med ett fantastiskt löpsteg. Han är bra med bollen. Jag tycker att han är fin vänsterfot, fin teknik. Alltså det är en anfallare som söker målet också. Så att Sané är en väldigt spännande spelare. Ung också, bara 20 år. Så att han har en fin framtid framför sig. Mm, och ett halvt Kurramrin-mål på Olympiastadion mot Hertha också. Jag fick lite hjälp av Brooks som valde att agera. Jag vet inte vad han gjorde egentligen. Han stötbrytte åt vänster. Men för det är ett väldigt fint mål av Sané. Så det syns att han har stora kvaliteter. Och han var en av anledningarna att Schalke fick med sig poäng därifrån. Mm, kudos till Petronella som hittade Sané och som med all rätt tycker jag i alla fall tar ut Herman. Ja, men han gjorde två mål och var verkligen bästa spelaren i Mönchengladbach i den här matchen. Hade också ett tredje läge som kanske borde varit mål. Men Herman är en spelare som hela tiden presterar, tycker jag. Väldigt viktig att ha i laget, för han går hela tiden i djupled, skapar någonting med sina löpningar och är extremt snabb. Vi tar en titt på vad vi har att bjuda på här framöver via Eurosport 2. Ja, som vanligt bjuder vi på hela 5 stycken härliga Bundesliga-matcher. Vi börjar redan på fredag och det gör vi med ett riktigt ångestmöte faktiskt. Hamburg, Hertha, Berlin. Kort Johan, hur går det i den matchen? Jag tror att Hamburg vinner. En riktig ångestmatch det här för båda lagen. Viktig, viktig match. Fredag 20:30 alltså på Eurosport 2 sen i den matchen. På lördag bjuder vi på 2 matcher. Vi inleder med Bundesliga-studion klockan 15:00. Och där bjuder vi på Hannover mot Dortmund.
ett Hannover som är urslag också och kan bli inblandad i bottenstriden. Ja, 9 matcher utan seger för Hannover. Möter ett formstark, får vi ändå säga, Dortmund, som dock har många matcher i benen. Mm, har en match i veckan också då, som vi inte riktigt vet hur den kommer gå mot Juventus. Schalke 0-4 mot Bayer Leverkusen. Det är ett toppmöte och ett mycket viktigt sådant om Champions League-platserna. Den ser ni 18.30 på lördag. Och så avslutar vi också med 2 härliga matcher på söndag. Även de 2 på Eurosport 2. Mainz mot Wolfsburg och Bayern München, Gladbach, Johan. Gladbach är ju kontringsstarka och vågar ibland gå fram lite grann. Gör de det på Allianz så kanske det kan bli lite match i alla fall. Ja, men ett av få lag i ligan skulle jag säga som ändå kan störa med sättet de spelar fotboll, kan störa Bayern München med sättet de spelar fotboll och hur starka de ändå defensivt. Tack Johan Arnäng och tack för att ni har tittat på Achtung Fotboll här på Eurosport, Sveriges enda Bundesliga-magasin. Och vi påminner er mer än gärna om att det alltså är matcher från tyska Bundesliga redan på fredag. Sen har vi ju Bundesliga-studion klockan 15.00 på lördag. Sen på söndag hoppas vi att både Oskar Wendt och Branimir Hrgota får en trevlig dag i alla fall i München. Vi hörs snart igen, hej då.